Linda Nordlund föll hållbarhet är hett så hett att Handelns utredningsinstitut valde bort förhandstippade smarta högtalare och utsåg det återvunna plagget till årets julklapp. Det uppstod genast en debatt, är det verkligen hållbart med nya kläder i återvunna material? Återvunnen bomull är bättre än vattenslukande nyskördad bomull. Men det går fortfarande åt energi när de gamla plaggen ska kardas sönder till fibrer, och dessutom måste dessa fibrer drygas ut med nya för att kunna spinnas till tråd. Naturskyddsföreningen, därför svenskarna att ge bort någonting som de gjort själva istället för att köpa återvunna kläder. För oss som inte kan sitta i tv-soffan utan en stickning att underhålla händerna med, är det en mycket välkommen nyhet. Klimatsmart att transportera garn från Peru. Men en majoritet av alla sockor och vantar som just nu stickas i Sverige för att bli julklappar består av garn som transporterats långväga för att komma hit. Sverige mer än 1450 ton ull och garn varje år från länder som Nya Zeeland och Peru. Eftersom fårbönderna lever av köttproduktionen är det många som tror att ullen från inhemska får inte duger. Det stämmer inte, dels finns det fåraser som både ger kött och fin ull, som jämtlandsfår och gotlandsfår, dels finns flera användningsområden även för grövre ull, men byråkratiska hinder ställer till problem. Det behövs ett system för att klassificera ullen, som skiljer den som kan bli kläder från den som passar bättre till mattor och möbelstoppning. Utan enhetliga kategorier är det svårt att sälja rå ull. Satsa på en hållbar svensk textilindustri. Dessutom är processen från fårklippning till nystan lång. Ullen måste sorteras, tvättas, kardas, spinnas och eventuellt färgas, men i varje led brister logistiken. Det mesta under den svenska textilindustrins kris på 70-talet. Bönderna får så lite betalt för rullen att det ofta inte lönar sig att transportera den till ett ulltvätteri. Många får helt enkelt inte tillbaka bensinpengarna. Det spelar in att det knappt finns några ulltvätterier kvar i Sverige, och endast ett som är stort nog att hantera ett par hundra ton per år. Spinnerier finns det flera av, men de flesta har inte kapacitet att ta emot några stora mängder. I konsumentledet finns nämligen både efterfrågan och betalningsvilja. Går man in i en garnbutik i Stockholm kostar en garnhärva om ett 100 gram mellan 75 och 300 kronor. Förädlingsvärdet är alltså stort eftersom bonden fick omkring 5 kronor kilo. Att hundratals ton ull slängs innebär att den lokala ekonomin går miste om stora pengar. En hållbar svensk textilbransch vore en välgärning för både jobben och klimatet. Fler mjuka paket under svenska julgranar är bara en bonus, tänker jag och lägger upp ett par vantar till. Läs också fotnot i tv-spelaren, ovan visas senaste avsnittet av Ledarsnack, denna gång om liberalernas kris.